Arena glittrar i det gråa. Vår rusket. Malmö HV71. Här lägger vi fokus på det som kommer för Johan Lindbom. En bortamatch för bortasvaga HV71 som måste reparera det inför kvalet. Vi har pratat med de unga spelarna. De lirar ju för plats. De vill ju vara med och spela mot Oskarshamn. Och inte minst, de vill ju visa att de är spelare som ska vara med när HV71 lirar hockey oavsett division. Sjöholm, skott. Räddning från Blomgren. Det där är en bra passning som öppnar för Händemark. Händemark! Olofsson, Händemark. Lassen till Händemark. Pucken går ut i retur och den går i stolpen. Johan Olofsson, pucken i stolpen. Det är bara minuten kvar, cirka av öppningsperioden. Det är trångt, det är svårt att få pucken på mål. Olas Mattsson är skicklig i första läget. Han får också... Ja, han tappar han pucken till Shore och i mål! En enkel liten dragning. Så öppnar han upp Oskar Blomgren. Nick Shore gör 1-0 för HV71. Och de mest tålmodiga HV-fansen på bortaplan får jubla över Nick Shores 13:e mål. Så hinner inte HV ut och byta. Rosdahl, Karl Persson. Åh, vad vackert spelat! Persson skickar pucken över till Robin Alvarez. Och det är 1-1 i matchen. Han ville bli skarpare. Han sa det för ett par matcher sedan inför en matchen-intervju. Borgstrand. Sisson skjuter, räddning Blomgren. Och så kommer Händemark ut i pucken, kan bli 2-1 läge. Det finns det kräv kvar. Där kommer skottet högt upp på axeln från Olofsson. Bara sekunder kvar av 5-4 spel. Då byter Malmö in friska ben. Rosdahl över till Albert Sjöberg som gör mål för andra matchen i rad. Malmö har vänt, leder med 2-1. Ja, det är en jättefin passning av Kim Rosdahl. En klubba träffar fel i det läget. Rosdahl spelar fint, Persson spelar vidare. Kommer målet till 3-1, det är ett vackert triangelspel. Och Joakim Ryan gör målet. Händemark. Åh, vad vackert! Åh, vad vackert! Händemark! Passningen är rakt igenom av högsta kvalitet. 4-1. Galvas. Målskytt. Spel 5-3. En minut kvar i den pågående utvisningen. Petar Sissons efterskott, retur eller styrningen från Radan Lens som är en av de bästa i ligan i numerärt överläge. Det är 4-2 och det är 9,5 minut kvar och det är ett powerplay. Mål! Långskott går in, det är 4-3. HV71, är det Kaski som gör målet? Eller kanske en styrning. Sekunden kvar. Skott kommer utanför av HV71. Malmö vinner säsongens sista match på hemmais 4-3.